Dua för dag 4 i månaden Ramadan. Bismillahirrahmanirrahim. O Allah, på denna dag stärk mig i att utföra dina befallningar. Låt mig smaka sötman av din hågkomst. Ge mig genom din nåd så jag tackar dig. Skydda mig med ditt beskydd och skynke, å den mest insiktsfulla av dem som ser. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.